I den här uppgiften så ska jag derivera det som står här. X delat med X upphöjt till 4, det kan jag först förenkla. Jag delar med X i både täljare och nämnare så får jag 1 delat med X upphöjt till 3. Och 1 delat med X upphöjt till 3 kan jag skriva om som X upphöjt till minus 3. Sen deriverar jag y prim. Minus 3 kommer ner före så jag får minus 3. X och så minskar jag det med så det blir minus 4. Så antingen så skriver jag derivatan på det sättet eller så skriver jag prim minus 3 delat med x upphöjt till 4. Så där, så antingen det eller det som svar.